11 och 83. Lös ekvationerna. Oj, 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 oj. Ska vi se. Det har blivit lite mer komplicerat då. Okay. Y adderar med 2. Sen Y adderar med 7. Är lika med. Y upphöjt till 2. Adderar med 6y. Adderar med 20. Distributivlagen säger så här. Vi multiplicerar in den, så y upphöjt till 2. Och sen vi har den. Här är 7y. Och det nästa, adderar med 2y. Adderar med 14. Är lika med y upphöjt till 2. Adderar med 6y. Adderar med 20. Den här är 0. Hoppas att ni ser det. Men jag gör så här. Y upphöjt till 2. Adderar med 9y. Adderar med 14. 9i är de där 2. Är lika med. I upphöjt till 2. Adderar med 6i. Adderar med 20. Så om vi sätter här båda led med i upphöjt till 2. Och 6i. Och så sätter här med i upphöjt till 2. Och 6i. Därför jag vill ha dem tillsammans allihopa. Så den här är 0 blir det. Den där är 0. Den är 0 också. I upphöjt till 2 naturligtvis minus i upphöjt till 2 är 0. 6y minus 6y är 0. Förklarar jag kanske för mycket. Så. Så drar vi båda led med 14 igen. Så har vi 9. Vad blir det? 3 i våran då. Det är bara 3 i kvar. 3 i. Den är 0. Är lika med. Vad blir det? 6. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så i är lika med 2. Ska vi titta på b. Kanske vi kan ta lite annan penna. B. Vi säger b där. X minus 1. X minus 2. Är lika med. X minus 3 i parentes. X minus 4 i parentes. Okej. Distributivlagen. X upphöjt till 2. Jag tror ni vet det här redan. Så minus 2x. Sen minus x. Adderar med 2. Alltså den. Multiplicerar med den. Och sen den multiplicerar med den. Den multiplicerar med den. Samma sak här. X upphöjt till 2. Subtraherar med 4x. Subtraherar med 3x. Adderar med 12. Minus x upphöjt till 2 där. Minus x upphöjt till 2 där. Där är 0. Så. Vi har minus 7x där. Kanske det är bättre att den här som vi ska flytta. Så adderar vi med plus 3x. Plus 3x. Så det här är 0 allihopa den här nu. Och minus 12 då. Minus 12. Så har vi den som är kvar här. Den här är 0. Så har vi våra negativ 4x. Aha, okej då. Ja. Är lika med negativ 10. Dividerar med 4. Negativ 4. Dividerar med negativ 4. Så x är lika med 2,5. Och sen C. Är det svart igen? Okej. Okay. C. Då har vi x adderar med 1 i kvadrat. Oj, det blev så. Vad händer? Minus x upphöjt till 2. Är lika med 5. Kvadreringsregel, så x upphöjt till 2, adderar med 2 times, då multiplicerar med x, multiplicerar med 1, adderar med 1, subtraherar med x upphöjt till 2, är lika med 5. Det här är 0, som ni ser det kanske, så vi har 2x, adderar med 1, är lika med 5. Subtraherar här båda led med 1, så att den här blir 0, så har vi 2x, är lika med 4. Vi där med 2, så har vi x, är lika med 4.